Blandade övningar, uppgift 2. Temperaturen är negativ 5 grader. Vad blir den om den ökar med 3 grader? Så har vi A där då. Så har vi negativ 5. Ökar den. Blir A där med 3. Så har vi negativ 2 grader Celsius. Oj. Negativ 2 grader Celsius. Och B minskar med 4, så har vi negativ 5. Subtraher med 4. Det minskar med 4, så har vi negativ 9 grader Celsius. Om ni har inte lärt sig riktigt än, ja, då kanske det är jättebra att om du har, om jag kan visa här att det här är 0, så har du negativ 5 här. Negativ 5. Så jag skulle öka med 3. Det betyder att jag ska gå upp så. Mot 0. Och andra hållet där. Så har vi 0 fortfarande. Här är negativ 5. Om den minskar. Så jag ska mot vänster. Så blir det ännu mer. Ännu kallare om man säger så. Så.